Röker du inne? Nej, det gör jag inte. Inte utomhus heller faktiskt. Min dotter gjorde en loppa. Hon ville jättegärna ha en hund. Ja, kontrollerar du loppan efteråt? Var det liksom en hund på alla flikar? Eller? Nej, men det var mer eller mindre saker som jag inte ville. Så jag vet inte hur trogen man måste vara en loppa. Jag stöttar alltid barn i deras tjat om hundar. Gör du det hemma också? Nej, kanske inte riktigt. Nej. Det är inte så schysst. Nej. Och verkar vara så här supertrevlig inför kameran. Nej, det har du rätt i. Det har du rätt i. Idag ska vi visa våra liksom, sanna färger. Ja. Världens vidrigaste människa. Ja. Eller? Har du någon favoritkaraktär från någon barnbok? Jag har många, men jag har en som ganska ofta väcker lite reaktioner. Och det är Karlsson på taket. Världens vidrigaste människa. Jag tycker det är svårt att placera honom. Rent bara, vad är han för något och hur gammal är han? Är han ett barn eller är han en gubbe? Det är det som gör det liksom otäckt för mig. Han är så befriande som barnbokskaraktär. Alla de här riktigt fula egenskaperna som man faktiskt har. Avundsjuka och svartsjuka och egoism och allt sånt där. Det är ganska få barnboksfigurer som visar dem. Ja, snyggt. Ja, det där vänder du bra. Själv då? En som jag tänker på är Nils Karlsson Pyssling. För min mormor läste alltid den. Och det kändes som att det fanns något så häftigt med att få köra en Killevippen och kunna kliva in i en annan värld. Ja. Men vad tänker du att vuxna kan lära sig av barnlitteratur, av barnböcker? Solidaritet och det är förståelse och det är liksom vänskap och kärlek. Alltså alla mjuka värden som vi på något sätt inte riktigt fokuserar på. Ibland kan jag få lite feedback, men pratar man inte onödigt mycket om känslor? Kan man inte bara få vara liksom så? Nu vill jag höra om din nästa bok som kommer ut. Min nästa bok heter Lilla känsloboken. Och det är en bilderbok för barn 3-6 år. Och det har varit väldigt kul, för det är en faktabok. Men det är både ett uppslag med fakta, men sen är det också ett uppslag med en, vad ska man säga, som en serie eller en berättelse som berättar om den här känslan som jag går igenom. Vad är det för känslor som man får dyka in i? Ilska, surhet, oro, men också så här hur det är att känna kärlek för någon. Hur det är när man bara känner sig jätteglad och tycker att allt är toppen och jättekul. Jag har försökt att liksom hitta känslor från hela spannet för att kunna visa det. Ibland kan jag få lite feedback, men pratar man inte onödigt mycket om känslor? Kan man inte bara få vara liksom så? Och det är inte meningen att man ska sitta med boken och säga nu barn ska vi gå igenom känslan ilska idag. Utan att läsa den och få väva in den, och sen kan det vara någonting man kan återkomma till någon gång om det skulle behövas. Är det något tips också? Det är ju vi vuxna som alltid har ansvar för barn. Och en tanke som jag alltid har är ju att jag också vet att föräldrar läser ju med sina barn. Och framförallt den här boken som är riktad till så små barn. Så det står ju till exempel med ilska, så står det ju också sådär att, ja, men att det kan ju vara så att man egentligen är väldigt ledsen inuti. Men att man visar det som ilska. Och det är ju egentligen inte riktat till barnet utan till den vuxna som sitter och läser. Jävla fan! Nu kommer jag sluta babbla. Så tänker jag, vi kör känsloloppan. På med jingeln. Om ni har en jingel. Annars kan jag göra en jingel. Då vill jag ha en siffra. Då säger jag 3. 1, 2, 3. Lila. Vilken är den viktigaste boken att ha läst som barn? Men Pippi. Alltså jag måste säga någon Astrid Lindgren ändå. Ja. Pippi som innehåller så mycket humor och självständighet. Och att man fixar saker. Vuxna vet inte alltid bäst, men man kan stötta varandra i det. Vissa vuxna är bra. Alltså, men den innehåller så otroligt mycket. Jag kommer komma på 10 andra böcker när jag går härifrån sen. Som... Skrik ut dem när du kommer på det. På tunnelbanan. 4. 1, 2, 3, 4. Då tar vi rosa. Yes. Gör din bästa tolkning av en arg Alfons Åberg-pappa. Fan. Jävla skit, jävla fan. Spring iväg, Alfons. Är det typ så? Ja. Det känns som att han skulle inte ställa sig upp. Nej. Alltså fan, om man ska börja röka mer hemma alltså. Ja, men det kanske är det. Om man bara var i nuet. Jag säger 1. Bara för att göra det väldigt enkelt. Ja.
tar jag brun. Brun. Röker du inne? Nej, det gör jag inte. Inte utomhus heller faktiskt. Ja, men roliga frågor. Ja. Jag blir lite nyfiken på att kolla på de andra också. Ja, men vi kan väl göra det. Vi kanske ska göra det. Ja. Hur mycket pengar tjänar du på dina böcker? Just det, precis. Det var den känslofrågan. Ja. Och hur mycket går till barnen?